Tjena tjena, hoppas läget är bra. Här kommer en liten extra sändning kanske man säger. Tänkte bara läsa upp lite gällande ekonomi, politik och filosofi. Och så slänger jag upp lite intressanta videoklipp till här också då. Jag har även passat på att ringa till Sveb TV som kör en grej på tisdagar då mellan 10 och 11. Ska man ringa in och prata med dem i studion då? Så det gjorde jag. Så vi börjar med det här, helt enkelt. De känner sig väldigt maktlösa. Ja, nu kan du få välkomna. Ja, och då har vi ringt Sveb TV och Mikael och Lennart sitter här i studion. Vem talar vi med? Ja, hallå, hallå. Det här var Alexander. Hej hallå. På dig du. Alexander, vad vill du tala om? Ja, jag vill prata lite om skuldsättning. Det var något samtal tidigare som pratade, så fick jag lite idéer. För jag funderar lite på skuldsättning och samhälle och gemenskap och moral och så. Och jag funderar på just den här privat skuldsättning. Om man har en privat skuldsättning som är hög i ett samhälle, då har ju alla människor eller individer en plikt, kan man säga, att återbetala det här då. Alltså att man har anskaffat sig en plikt. Och den här plikten kommer man prioritera då i jämförelse med hur man behandlar medmänniskor, hur man ser på sina medmänniskor och samhälle. Och hur man prioriterar den här skulden då. Den här plikten ligger ju alltid kvar där va. Och måste prioriteras. Men och, gäller det, tänker du att det är en kollektiv plikt? Nej, det blir ju en individuell plikt då, gentemot den man är skyldig pengar, kan man säga. Tänka. Och vad tänkte du då då? Då funderar jag lite på... Ja, men hur prioriterar man då den här plikten då? För jag är uppfattningen av att det blir liksom lite sämre och sämre ställt ekonomiskt i Sverige. Och det får man väl ha lite olika åsikter om. Men jag är av den uppfattningen att det blir sämre ställt. Och det är därför vi ser mer och mer utsatta människor som råkar illa ut som äldre och andra som behöver stöd av samhället. Och det är väl en filosofisk fråga egentligen. Vad händer med individen och förhållningssätt till sina medmänniskor när den här plikten eller skulden jagar den, om man ska säga, och om det blir sämre läge ekonomiskt i ett samhälle? Ja, en sak är faktiskt Göran Persson. Han har, ett av hans stora bidrag är ju de bevingade orden: den som är satt i skuld är inte fri. Och det är ju inte han som har kommit på det, men han har lanserat det, återlanserat det. Och det betyder ju bland annat att är man skuldsatt så får man ju absolut inte bli av med sitt jobb. Så att friheten där att, och rädslan för att bli av med sitt jobb eller rädslan för att förlora inkomster. Och det vet vi ju att det är väldigt många som är rädda för att bli av med sitt jobb om de inte håller med om värdegrunden. Så att skuldsättningen leder ju till att människor håller med om värdegrunden. Ja, precis. Och nu ska vi se, nu tappar jag tråden lite. Men, jag tycker det är intressant, för det ligger någon sorts moralisk fundering i det. Hur man prioriterar det här. Liksom. Och, jag tror att om man har, som jag säger, en hög skuldsättning och vad säger man, räntorna har gått ner och ner, så man kan ta större och större lån. Då kommer ju också, man sitter ju mer utsatt situation då, om det uppstår såna här konflikter på arbetsplatsen då, eller man riskerar kanske, man känner att man riskerar sitt arbete eller annat. Det skapar ju ofrihet och rädsla, vilket gör också, precis som du sa Micke, att man kanske inte vågar göra sin röst hörd heller, för man kan säga någonting obekvämt som gör att man mister jobbet och sen sitter man där. Så att det blir ju som ett litet känslomässigt fängelse. Ja, precis. Det är lite de tankarna jag är inne i också. Jag funderar på det här. Jag ville bara dela med mig. Men det är jättefina tankar, helt klart Alexander. Så att, tack för att du delade med dig, så önskar vi dig en filosofisk sommar. Ja, tack detsamma. Tack för bra program. Tack ska du ha. Hej. Ha det fint. Ja, men det är skönt med lite filosofier ibland. Ja, alltså det här skuld och... vad det leder till. Vi kommer som sagt prata rätt mycket om det i ett kommande program. För det är viktigt. Även
Även om det är vi levande idag som välvilligt skuldsätter oss själva och det gemensamma, delvis genom att rädda världen, klimatet eller vad det nu kan tänkas heta, för att motivera det, så kommer avbetalningen fortgå långt efter vår död. Vi har ett val att välja vad vi ska lämna efter oss här på jorden. Vad för sorts plats barn, barnbarn, barnbarns barn ska förvärva. Välståndet är inte det som det en gång varit, och det som varit står på ostadig grund. År efter år har vi hört hur satsningen ska ge superekonomier, hur svenska företag vinner mark och får avtal för att sälja teknik med mera. Nu börjar detta avta, och ett litet land med en befolkning på cirka 10 miljoner är numera direkt beroende av att ha fortsatt exceptionella avtal, patent eller monopol. Detta kommer inte kunna fortsätta som det har varit. Resten av världen kommer komma ikapp med teknik, historiebeskrivningar med mera. Och börja sakta men säkert se efter sig själva. Mutbrott och korruption kommer att uppdagas. Och tyvärr får man säga, jag vill att det ska vara bättre premisser, men Sverige kommer behöva gå ner i välstånd och öka i statsskuld. Man kommer märka både frustration, sorg och ilska. En grön cirkulär ekonomi kanske låter hoppfullt, men det är antagligen också ett sätt att inte behöva vara beroende av tidigare avtal och överenskommelser. Avtal som inbringat enorma summor pengar. Avtal som inte enbart varit till glädje för allt och alla. Avtal som leder till att Sverige måste agera som det idag gör. Avtal som ingen arbetare, bonde eller enkel medborgare kan påverka. Avtal våra politiker proklamerat och förklarat, utan att egentligen förklara ett dugg. Det kommer att fortsätta, och likväl står det nya på kö för de fina lönerna och de goda karriärsmöjligheterna inom den svenska politiken. Frihet måste man kämpa för, och det kräver ansvar och uppmärksamhet. Att följa strömmen och göra vad som förväntas eller bli beordrad är kanske lättare mentalt. Men så länge man inte är man i eget hus, så får man tacka och ta emot när svårare tider väntar, även om det flyter några guldströmmar här och där man kan springa efter. Så, nu till vädret. Årets modetrender och den senaste influensen med en villa och en bil för några miljoner styck. Det är en kul typ med hjärtat på rätt ställe. Eget varumärke och så vidare. Inte så intresserad av politik. Men häng med! Vi befinner oss mitt i ett handelskrig på grund av havererande ekonomier, misstänksamhet och en frånvarande transparens inom politik och internationella relationer. Plus ett virus man omöjligt tycks kunna greppa innebörden av. Vilket tar sig uttryck i att EU håller på att tappa USAs intresse och välvilja. Nu antagligen även Englands, vilket kommer leda till att vi i Sverige kommer stå på ena sidan utav detta. Eftersom vi inte längre är självständiga under, lyder mångt och mycket under EU, UN, FN, NATO etc. som helt naturligt föredrar nationerna inom EU eller FN smälter ihop till en enhet. Om USA, som deras president uttrycker det, kommer se över alla sorts utbyten, såväl militäriska som ekonomiska i kombination med Brexit, så tycker åtminstone jag mig se att det skakar lite i EUs grundvalar. Antagligen kommer många nationer inom EU nu börja välja sidan och på så vis drabbas av olika sanktioner, fördelar eller vad det nu kan tänkas vara. Konflikt är åtminstone givet, och relationer till omvärlden står på spel. Det tycker jag är uppenbart. Vilket inte är det som jag uppfattar att EU var menat att vara när det projektet drog igång efter kriget. Jag tycker heller inte att våra regeringar det senaste decenniet har agerat speciellt demokratiskt. Våra ministrar tar ansvar och kräver exakt samma sorts ansvar av andra medlemsländer. Våra ministrar kräver att alla medlemmar ska skriva under avtal där målet är att stoppa jordens temperaturhöjning. Där vi har Greta T som en pilspets in i klimat- och miljöpolitiken. Nu även sociala frågor och liknande då, i och med att hon har ingått den här panelen i CNN och liknande. Tänk om målen inte är realistiska. Vilken rätt har man då att kräva att andra ska anamma dessa?
Erbjuds man valfrihet eller är det mer eller mindre krav? Är ni redo för att se handelskrigsindustrin och propagandamaskineriet börja rulla igång på riktigt? För jag är lite orolig. Tänk på att väldigt många människor som idag bor i USA är utav europeisk härkomst. Det är alltså i mångt och mycket en konflikt sinsemellan människor som antagligen på ett eller annat sätt är släkt med varandra. Som antagligen inte har några som helst problem att gagna varandra eller omvärlden i längden. Jag tänker inte vara varken fascist, antifascist, vit, svart, gul eller något annat rödvikt epitet i detta drama som nu tycks rulla igång. Jag förblir gärna en individuell människa som inte ska behöva dras med i andras intressekonflikter eller identitetspolitik. Jag vill lita på att skatten jag betalar delvis går till att upprätthålla min frihet och säkerhet. Att dessa pengar ser till att man kan klara av oväntade händelseförlopp utan att det ska behöva bli en ny kris vartannat år eller så. Att det är transparent så att alla är överens om vad pengar går till och hur saker och ting prioriteras. Så att jag kan leva mitt liv så som jag vill utifrån en så korrekt bild som möjligt av min omvärld. Som en fri människa. Därför är jag nu orolig över hur denna berättelse kommer fortskrida. Det är liksom osar repression och depression. Vad tror du? Kommer detta leda till en konflikt mellan USA och EU? Kommer den här konflikten stanna i USA? Kommer länder inom EU börja bryta sig loss ifrån avtal och andra överenskommelser? Jag tror inte att det är riktigt redo än eftersom att vi sedan ganska lång tid tillbaka ser att det är exakt samma agendor och konflikter som breder ut sig både här som där. Då syftar jag på USA då, i första hand. Nu ska man även här i Sverige gå ut på gator och locka in människor i både aggressiva och defensiva sinnesstämningar. Eller är jag bara helt fel ute? Jag är genuint intresserad. Detta var ett litet inlägg som jag skrev som kommentar på att ja, FN, kan jag säga vad man då? FNs Twitterkonto hade gått ut och uttryckt sig så här. UN Human Rights Experts express profound concern over a recent statement by the US Attorney General describing Antifa and other anti-fascist activists as domestic terrorists, saying it undermines the rights to freedom of expression and of peaceful assembly in the country. Den här tweeten tog sig sedan bort då. Jag tycker i alla fall att man på något sätt ser hur de här olika intressena och organen vävs ihop då och väljer sida i ja, de större konflikterna då man ska säga. Jag ville bara få med det lilla inlägget också då. Det är så mycket som han skriver och säger som bara flyger förbi som man får försöka och repetera lite här och där i alla fall. Fortsätter med att klippa in lite olika klipp och händelser som har dykt upp under sommaren och innan det också då. Som lite semesterunderhållning kanske man kan säga. Det låter bra. Vi kör igång. Och så hoppas vi på en fortsatt trevlig sommar till allihopa. Tack för mig den här gången. Sossekvinna i Hudiksvall har tvingats bort från sina politiska uppdrag på grund av sin sexuella läggning. Det beror då på att jag träffar en sverigedemokrat. Hon blev bortstött av sina egna för att hon blev förälskad i en av sina fiender. Det här låter som Romeo och Julia i Hudiksvall. Tillsammans med Magnus Stenlund. Välkommen. Tack. Magnus var med i lördags intervju 79 och då diskuterade vi vad som händer på bankerna när det blir ekonomisk kris. Magnus har ett långt förflutet och erfarenhet ifrån att arbeta på bank med kreditanalys. Han är kreditanalytiker och ekonom.
Jag ska säga det också att Magnus Stenlund, han driver bloggen Sunt Förnuft och den ligger på Sunt Förnuft. Förnuft.space. Punkt space. Ja. Och i det här programmet ska vi särskilt prata om vad aktionerna är i den kris som vi har kommit in i och som vi kan komma att behöva leva med en tid framöver. Och hur stora förmögenhetsvärden redan har omfördelats och kommer att fortsätta omfördelas. Och hur den ekonomiska framtiden kan komma att se ut. Hur de olika riksbankerna, om man säger så, skjuter in pengar. Berätta, vad är det som pågår? Ja, det bollas ju med fantasiljoner, som man skulle ha sagt i Kalle Anka. Och ingen av oss, tror jag, har fulla begrepp om exakt vad de här beloppen betyder. De förlorar sin mening när man går från miljarder till biljoner och fortfarande verkar kunna hantera det som om det är väl ingenting. Det är så uppförstorat att vi börjar nästan, vi blir fartblinda allihopa. Vi får en känsla av att ja, men kan de lägga 9 biljoner dollar på det här, varför kan de inte lägga 9 till? Varför inte 90? Lägger de 9 biljoner dollar? Ja, nu är alltså den amerikanska centralbanken Fed, de är ju nu uppe i 9 biljoner dollar i stöd för företagen. Och det är inte sagt att med detta här att det då skulle vara stopp. Och det, vad är, det skulle, om man räknar om till svenska pengar så är det alltså ungefär 90 000 miljarder. Ja. Grovt räknat 10 gånger bara. Så att, ja. Och jag menar, 1 biljon, det är 1 000 miljarder. 1 000 miljarder, så ja. Det är 90 000 miljarder och om man jämför med Sveriges omsättning eller BNP. BNP är det 5 biljoner. Ja. Så det svensk BNP. Så det är nästan 20 gånger vår BNP. Ja, det är fullständigt ogreppbart om man inte börjar relatera till vad det är som de facto måste ske sen. Mm. Och någon måste nämligen betala tillbaka pengar. Om vi pratar om att vi ökar bankernas utlåning till exempel, så är det någon som måste betala tillbaka. Och det är alltid den svagaste länken i kedjan som då kan brista, som vi måste oroa oss mest för. Och det är, den finns i banksystemet, den finns i fastigheterna. Det är därför som det är många som vill påstå att det här är ingen finanskris till exempel. Det är många som säger så. På det sättet får det låta som att det här är inga problem nästan. Mm. Mm. Men det är en mycket, mycket stor kris. Även om den har katalyserats av någonting annat än brister i det finansiella systemet omedelbart, så är det så att den indirekt är framkallad av att man har byggt upp så stora obalanser under den tiden som var sedan förra krisen, att i praktiken så hade åtgärdsprogrammet, som vi nu ska prata lite grann om, det hade aldrig satts på det sättet om de här obalanserna inte hade funnits. Så redan därigenom så kan man säga att det här är en finanskris. Men om det nu blir så att man förlorar sina insatser, man har ju satsat som sagt var 9 biljoner bara från Fed, 6% av världens BNP är redan i stödprogram, och Sverige har satsat lite mer än så, eller ungefär så mycket också. Och det är otroliga belopp. Alltså, och det är redan nu. Och det är redan satsat. Alltså det är pengar som redan har gått in i det här för att då hålla det här över ytan. Och skulle man misslyckas i sin ambition, då har vi alltså en finanskris på alla sätt och vis att se fram emot, där just de här svaga länkarna i systemet, fastighetsbranschen och bankerna, det är de som då kommer att drabbas. Och drabbas de, så då är vi väldigt snabbt alla
påverkade. Tar bort då inom, alltså det här är ju en delstat, amerikansk, det är ju en delstatsekonomi, så att man har mycket lån inbördes. Det har vi inte på samma sätt i Sverige, så att vi netto, skillnaden mellan brutto och netto är ganska litet här. I USA så är det ganska stort. Så att där har man, där är en synvilla delvis att USA ligger så, riktigt så illa till. Men tar vi då näringslivet. Där är den stora skillnaden mellan Sverige och USA när det gäller lån. Där ligger alltså USA på 75% av BNP medan Sverige ligger på 117. Så de svenska bolagen, men då pratar vi alla svenskregistrerade bolag i princip. Ja, för näringslivs, vinstdrivande näringslivssektorn kan vi säga. Mm. Inte jordbruk och lite sånt där. Nej. Men det är lik, det är i alla fall, vi mäter äpplen mot äpplen. Ja, och då är det även de multinationella svenska bolagen och så. Ja. Men det är 117% av den svenska bruttonationalprodukten. Så det är en hög belåning. Det är mycket hög. Och då är det företagscertifikat och obligationer och sådana här saker. Ja, och det är strukturen i det här då. Om vi lägger ihop alltihop det här. Och då har vi fortfarande alltså inte med vissa sektorer. Men vi lägger ihop de här tre. Då ligger alltså svenska totalskulden av de här sektorerna. Hushåll, näringsliv och offentligt. På 340% av BNP medan USA, nej 320 och USA ligger på 340. Mm. Så tror jag det var. Så det är ungefär samma nivå? Ja, det är ungefär samma nivå och poängen är den att när, som du då pratar om strukturen här, är det bra att Sverige ligger med förhållandevis lite lån på staten och mycket lån på näringsliv och hushåll. Vad tror du? När staten och Riksbanken nu börjar ta ansvar för de här skulderna som då gäller sektorer som man tidigare har hållit sig utanför. Spelar det då någon roll om det är staten själv som äger skulderna eller någon annan om man ändå tar ansvar för det? Det är retoriskt, alltså det gör det ju inte. Innan vi går vidare, det här det, som du sa innan, det här borde ju nationalekonomer föra en debatt om. Ja, alltså det klassiska är ju att man tar en risk för hyperinflation. Det har ju liksom hänt både länder flera gånger tidigare att man vräker ut pengar som inte har sin motsvarighet antingen i en korg av andra valutor eller guldmyntfot eller ytterst i arbete. Alltså det här är ju bara papper och inte ens det nu i vår digitaliserade år, utan det är ju siffror på skärmar liksom. De finns ju inte de här pengarna utan de skapas ju ur ingenting. Men det betyder ju att det finns, för mig åtminstone, det finns en betydande risk för inflation, eller det är ett risktagande, och det skulle man vilja höra både politiker och framförallt naturligtvis nationalekonomer diskutera. Inte bara skuldsättningen utan också risktagandet. Det där gjorde ju faktiskt Kerstin Hessius, hon tog upp det, hon är ju ledare för tredje AP-fonden. Ja. Hon är ju den enda som har nämnt ordet hyperinflation i de traditionella medierna. Nu har vi någon som ringer in här till Sveb TV. Vem är vi har på telefonen? Jag har kallat den en berättelse om människor som förrådde kriget för fredens skull. Jag har i många år varit intresserad av temat sockenfred, som nästan har kommit bort i vår historia. Alltså detta faktum att bönderna i socknarna vid gränsen, mellan dåvarande riksgränsen Sverige-Danmark, alltså mellan Småland och Skåne, Småland-Blekinge, att de träffades och slöt fred sig emellan varje gång det blev krig mellan Danmark och Sverige. Jag tycker ju särskilt i vår tid har ju detta ämne fått en förnyad aktualitet. Dessa människor var ju inbördes besläktade med varandra, hade gift barn ihop och så vidare. Och det var en liten gränsbäck som skilde dem från varandra. Och de skulle umgås vänskapligt och med släktkärleken ena dagen. Och andra dagen så kom det bud att de skulle falla in över gränsen och
slå ihjäl varandra och bränna varandras hus. Och då tycker man att det var en tämligen viktig reaktion att de istället träffades på bron och kom överens om att de skulle hålla freden. Och det gick ju ganska länge, så länge centralmakten i Sverige var så svag att den ingenting kunde göra. Men så kom ju Gustav Vasa och skulle skapa ett enat rike. Då var det var slut med all landskapsseparatism. Så handlar ju boken om vad som hände när Gustav Vasa blev konung i Sverige. Vad som då hände i dessa bönder som slöt sockenfreden. Jag har ett... Titeln på boken har jag faktiskt stulit från Gustav Vasa. Han har ett uttryck i sitt brev där han säger: emot en förrädarehop nidri i Småland. Och så har han på ett annat ställe ett uttryck: det land där de förrädare bor. Han ville hellre lägga det platt öden att hava det som fiendeland. Så har jag ett motto från biskop Peder Månsson: tvist, tvedräkt, örlog och strid har varit bland människor i allan tid. Från världarnas upphov så ständigt bliver, därför jag dessa böckerna skriver. Ja, det ser vi ungefär allt vad boken handlar om. Men en av dropparna på som fick bägaren att rinna över för mig, det var i december 2018 när en övergångsregering, alltså en expeditionsministär, skriver på ett omfattande internationellt avtal som heter Global Compact for the Regular Immigration. Där man skickar ner Helene Fritzon till ett toppmöte den 11 december i Marrakesh, och där hon högtidligen skriver på: olagligen! Man får inte ingå internationella avtal som en övergångsregering. Är det ingen jurist som någonsin kan börja väcka åtal mot dessa kriminella makthavare? Har vi inte så mycket att hoppas på när det gäller det juridiska systemet på det sättet, eftersom det är, så att säga, rätt så trasigt i botten. Vi är alltså en gammal penningmonarki och ingen republik. Och då ser det lite annorlunda ut i de här sammanhangen. Med så att säga, de konstitutionella grunderna och vem som har rätt med att slå mynt och sådana här saker. Det börjar där då. Så det är som vanligt, det är pengarna, det är ekonomin som styr den här saken då, eller utvecklingen. Och i USA så är man då tvungen, eller Donald Trump är tvungen att lämna ut sin deklaration till exempel. Och det gör man stor sak av i svenska medier, där skriver man då att Donald Trump är tvungen att lämna ut sin deklaration och det här är ett bakslag och bla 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 bla. I andra länder då skriver man att Donald Trump är tvungen att lämna ut sin deklaration, och det är bara till statsåklagaren i New York då. Och om statsåklagaren i New York då beslutar att här finns det ingenting att göra åt det här, då gör man ingenting, och då finns det något att göra åt det där, så kommer han göra någonting åt det där. Punkt slut. Men det här kommer alltså inte att användas som någon form av slaskhink för demokraternas sida att driva valkampanj på. Det är alltså inte tanken. Och det kan man ju säga så här, då har han skydd då för vad han gör i rättslig mening. Och det är ju inte så sagt samma tonläge på svenska medier som det är på utländska medier. De ser det här lite olika. Det gäller att framställa Donald Trump som dum och dålig i alla lägen. Och här ska man alltså ha jätteklart för sig att Donald Trump, han vet vad Panda Electronics är för någonting. Var så säkra. Han vet vad Huawei är för någonting. Han vet att Ericsson har bolag ihop med kinesiska staten. Han vet det. Men nu är det frågan om vilken del av kinesiska staten det här egentligen är. 1995 skrev ju Socialdemokraterna genom Lena Hjelm-Wallén på Barcelona-avtalet, vilket var början till Sveriges förfall. Sen har man ju skrivit på Libyen-avtalet, Turkiet-avtal och en jäkla massa avtal till höger och vänster som har varit detrimentiva mot svenska folket. 2018 efter valet så skrev man ju på Global Migration, migrationsavtalet i Marrakesh. Då var Socialdemokraterna en övergångsregering och hade alltså ingen laglig rätt att skriva under något avtal.
det var ett lagbrott man begick med ursäkten att ja, men avtalet är ju inte bindande. Nu gör man ju bit för bit bindande. Man hade jäkligt bråttom att skriva på det. Hade det inte varit bindande och viktigt så hade man kunnat lämna det tills vi fick en regering. Då visste vi inte att vi skulle få en JÖK-regering som verkligen vill sabotera landet Sverige. Nu har visst Stefan Löfven gått in i ett nytt avtal här och skuldsatt det svenska folket i stort sett, om inte i all framtid, för generationer framåt. Inte nog med att vi är på konkursens brant redan nu med den ohämmade immigrationen och med alla bidragstagare och länder som vi ska försörja med att betala statsskulder och annat. Nu ska vi också ge pengar till EU. Löfven står ju upp och säger att det här var ett kanonavtal. Allt han säger är ju lögner och det här kommer vi få lida av i många, många generationer framåt. Jag anser det här avtalet helt olagligt. Han har ingen förankring av svenska folket. Jag tror inte ens av riksdagen. Men i och med att han är en diktator så skiter han fullständigt i det. Det är bara makten som spelar någon roll för Stefan Löfven. Idi Amin i Uganda, precis likadan. Fidel Castro, ni såg ju vad som hände där. Hugo Chavez lyckades ruinera Venezuela. Man kan gå on and on and on. Stefan Löfven kommer stå till svars någon gång i framtiden tillsammans med de här herrarna, även Pol Pot, Stalin och så vidare. Tyvärr så är det ju oss människor som han har lurat. Svenska folket, våra barn, våra barnbarn. Han har nu totalt ruinerat oss. Det är de som kommer kolla i det finstilta här och tycker att vi har råd med avtalet. Men kom ihåg, varje krona slösad är en stöld ifrån folket. Ha det bra, grabbar och tjejer. Förlåt, du skulle säga någonting? Nej, det var precis det med vetot där. Att jag har ju hört dig tala om det innan, att Sverige har ju chans att lägga in sitt veto om detta. Och varför man går med på en sån här sak, det om man nu gör det, det är för mig helt... jag förstår det inte. Jag tycker en sån här sak ska upp i en folkomröstning. Jag tycker verkligen det. Ja. Jag menar, Schweiz, de röstade om vi skulle ha JAS Gripen eller inte. Jag menar, det är helt okej. Såna saker. Men jag tycker inte ett land ska vara så oansvarigt och sätta hela sitt folk på spel för en sån här sak. Jag tycker inte. Nej, tack för att du ringde och framförde de synpunkterna. Vi håller med dig och vi hoppas på ett veto om inte det här förslaget ändras radikalt. Ja. Det är den enda rimliga hållningen. Men jag tror inte Sverige lägger ett veto. Ja, tack själv. Tack. Tackar. Mer pengar till enskilda vägar. De här små finmaskiga vägarna som ska fungera för att man sen ska kunna ta tåget. Jag har bara en enda fråga till. Vi har ju upplevt ett tågkaos i vinter. Mm. De här 500 miljarderna, garanterar det att vi inte får se sådana tågkaos i framtiden? Skulle aldrig garantera någonting. Men jag lägger underlag för att kunna återta det underhåll som Socialdemokraterna och Christer och Peter Eriksson undvek att lägga pengar till. Tack så mycket, Åsa Torstensson och Peter Eriksson. Tack så mycket. Alltså japaner, de har kört höghastighetståg i 50 år. Fransmännen är det kanske 30 år. Vi måste dit hem vi också. Vi kan inte åka prärispressen uppe när alla andra åker höghastighetståg. Och då har vi lagt det inom den finansieringsram som finns för oss. Det finns ju nu en planperiod som jag sa 14-25 som redan är Trafikverket har så att säga. Och vi lägger dit 27 miljarder extra, varav en del då går till första den utredning som ska göra detta möjligt överhuvudtaget. Och sen får naturligtvis anslå pengar. Vi ska bygga höghastighetståg, vi ska ha den standarden också här och det är därför vi påbörjar den här utredningen nu så att vi gör det klart. Då kan byggplanen beslutas sen. Det kan man tycka är tråkigt här, men det är ändå viktigt att man gör den riktiga utredningen också, för då vet man exakt vad som behöver göras också.
Har du någon, alltså kommer du och jag få åka höghastighetståg? Ja, Thomas, vi ska sitta en dag på höghastighetståget och ta oss iväg och inte puttra iväg från Malmö, utan då ska det gå lite snabbare upp. Folk lär sig det, så blir ju så. Förstår de det? Om inte de förstår vad systemet och pengarna är, istället för bara vad pengarna gör. Ni har ju ändå en roll att fylla i det. Men blir det för bråkigt då på redaktionen? Jo, men jag vet inte, alltså, det är ju ändå monetärmekaniken, vilken, vad den för med sig implicit som styr den. Utvecklingsriktningen är ju ovillkorlig. Det kunde ju aldrig ha blivit på något annat sätt med det här systemet. De visste att det var skuldmättat, de hittade på nya finansiella instrument eller verktyg, ingenjörskonst, för att mätta eller likviditetsförsörjning, rekommendera räntekostnaderna. Det är samma sak gång på gång på gång. Och nu är det jättemycket finansiella skulder. Och det här går inte att reda ut. Men varför inte tala om vad så här är? Det här är monetärmekaniska problem. Du kan inte ha enskilda vinstmaximeringsintressen som skapar det allmänna betalningsmedlet. Det är omöjligt. De har helt fel motiv för att skapa pengar. Då sitter de skär emellan på, och som en tullstation, ja, då får de allting på slutet. Kanske titta närmare på det. Jo, det är ganska bra med mig också. Det tar jag... Det är bara ganska bra dessutom. Ja, men det är under kontroll tycker jag. Jag tycker det är trevligt att vi får draghjälp av SPT. Ja, nej, det kan ju faktiskt inte bli mycket bättre. Och det är ju anledningen till varför vi ringer sig här också. Och ja, du har ju blivit ombedd att kommentera den här utfrågningen de hade i riksdagen här i måndags förra veckan. Och ja, det är väl lika bra att vi gör det här i video. För, ja. Och då tänkte jag kanske att vi skulle ta en titt på själva klippet som vi tänker avhandla innan, så att säga, så att publiken här vet vad vi pratar om. Ja, jag blev alltså ombedd av... Jag fick meddelande av någon som jag inte är vän med på Facebook och fråga varför jag inte hade kommenterat det här, att jag var föremål för kärlekens ömma låga på riksdagens frågestund som sändes på TV2. Ja. Och ja, jag var kort sagt inte medveten om det. Vi håller på med upplysning och andra håller på med annat, och det ska vi nu belysa vad det här andra är för någonting alltså. Så ja, vi gör väl som du säger, Marcus. Vi tittar på klippet först. Klippet, så gör vi. Yep. Ja. Och på Facebook och Twitter, så åtminstone i de miljöer där jag har stuckit in näsan och studerat närmare vad det handlar om för någonting. Där är just den här teorin om att George Soros styr i det dolda. Den vanligaste, skulle jag säga. Antisemitiska teorin idag. Man kan ta ett par exempel. Jag har maskerat vissa av de här namnen. Jag vet inte, man brukar ju göra det. Men vissa av de här personerna är ju offentliga och långt ifrån några privatpersoner i sin gärning. En av dem är Carl Norberg, som är en sån här grand old man i konspirationsträsket som har tiotusentals följare i sociala medier. Väldigt omhuldad. Han brukar beskrivas som räntekritiker och som kritiserar det ekonomiska systemet. Men det är uppenbara antisemitiska drag i hans inlägg. Han pratar om att George Soros destabiliserar länder genom sina NGOs. Och att George Soros finansierar Expo, den svenska politikerskolan. Att det är George Soros som styr Wallenberg och som ser till att den svenska kronan kraschar 1992. Och så vidare och så vidare. Han använder sig också av begreppet anglosionister, som är ett kodord för, åtminstone sionister med Z, kodord för judar. Och där ser ni också ett inlägg som sprids i Stå upp för Sverige, som ju länge har varit den stora gruppen på Facebook då. Där är också, alltså, det, poängen med George Soros konspirationsteorierna är att de sprids långt utanför de gängse antisemitiska kretsarna. De har blivit liksom allmän gods på många sätt.
Ja, Kalle, vad har du att säga om detta då? Det är ju fantastiskt. Ja, helt enkelt. Vi får plocka ner riksdagens det ytterligare en gång till alltså. Ja, riksdagens frågestund, minsann alltså. Ja. Ja. Vad finns att tillägga? Ingenting. Förutom att han har lyckats få allting fel. Ja, visst. Det är väl i den där ingressen till ja, den bild han har lagt ut där, och där jag helt plötsligt är någon form av offentlig person. Och det är ju inte så att jag inte står för det jag säger, men det är ju faktiskt inte en siffra rätt i vad han påstår. Nej. Inte en enda dessutom. Va? Utan han påstår att jag har en sällsynt dåliga smaken att påstå att George Soros-organisationer, de NGO-organisationerna, de ägnar sig åt destabilisering av samhället. Ja, och faktiskt, det är precis vad de gör. Det fina i kråksången, det är, det är inte bara jag. Nej. Det är fler som gör det. Ja, till exempel den amerikanska presidenten, han påstår det också. Den ryska presidenten påstår det. Den kinesiska presidenten påstår det. Den iranska presidenten, den turkiska presidenten, det är jättemånga presidenter. Men som tur är, vi har den här, vad heter han nu? Kent Banan, eller som en Kent Werne. Kent Werne, precis. Ja, Kent Werne. Han minns han vet hur världsledarna borde resonera. Han är nämligen från Sverige. Ja, här vet vi bättre, vi är en humanitär stormakt. Och det är inte alls så att George Soros har destabiliserat någonstans, någon enda gång. Men Boris, Boris Johnson har ju dessutom satt en utredning på honom nu. Så att, jag menar... Ja, nej, men Boris Johnson är helt ute och cyklar. Han borde ringa Kent Werne och fråga hur det här ligger till egentligen. Istället för att hålla på med sitt smygljudhatande som det där då ska innebära då, enligt vad man kan tänka sig att Kent Werne menar med det här egentligen. Antisemitism är alltså ett slaskbegrepp. Det är ett stigmatiseringsbegrepp, ett polariseringsbegrepp, vulgärargument. Det är på amerikansk tv nu, på Fox då, som i alla fall håller fanan någorlunda i vissa sammanhang, inte i alla. Absolut inte i alla, men i några sammanhang. Där säger man ju till och med öppet nu att så fort man kritiserar Soros, han kan göra vad som helst, men kritiserar man honom, då kommer antisemitkortet. Det är säkert som en klocka. Mm. Det finns ingen chans till något annat helt enkelt. Allt för att ta fokus från sakfrågan, så är det ju. Exakt, så är det. Mm. Ja, och vi kan ju säga så här, det är ingen slump att Sverige är det mest Clinton Soros lojala landet på jord. Det är ju till och med hackade dokument ifrån Open Society. Ja, visst. Mm. Som det här handlar. Det är ingen slump att Sverige har styrelseposter, eller Sverige och Sverige. Att Daniel Sachs sitter i styrelsen på Open Society Global, det minns han ingen tillfällighet. Nej, och han driver politikerskolan då. Har du till och med skrivit i svenska ägardirektivsdel? Alltså jag menar vad ja, visst. Ja. Så enkelt är det alltså. Det finns ingenting att diskutera. Mm. Så tillvida är det här rena löjan. Ja. Det är ingenting annat. Och visst, vi kan... Vad ska jag säga? Det är svårt att värja sig om tanken på att man inte gör det här med flit helt enkelt. Nej. Det är svårt att tro alltså. Det enda argumentet som egentligen hade någon bäring på någonting, det skulle ju vara då att han påstår att jag i någonstans här då påstår att det är George Soros som styr Wallenberg. Men om man nu tittar på det här klippet som har 45 000 visningar. Ja. Ja, vad ser man? Mm. Det står ju faktiskt tvärtom. Det står tvärtom, ja, precis. Ja. Mm. Det är liksom, vad då? Det är George Soros som gör som Wallenberg bestämmer, står det ju. Ja. Alltså det är den ordföljden. Mm, nej, men det är som, tvärtom. Ja, alltså. Visst, så det är som den här filmen Chaos Profiteer som ligger på YouTube. Ja, han hade jobbat som investmentbanker i London och där stod det ju klart att han tyckte det, eller han sa klart att jag tyckte det var konstigt att kvantumfonderna låg i SEB i Stockholm. Ja, att han hade reagerat specifikt på det där. Ja, och så tyckte han det var konstigt med Ungern och han kommer där från Raoul Wallenberg och hela den balletten. Ja. Så att säga. Ja. Och så vitt jag känner till så kontrollerar George Soros ingen som helst telekominfrastruktur. Och det är till och med Världsbanken säger redan 1972. Alltså det är hyfsat länge sedan. Ja. Och det var innan det började med all narkotikatrafficking storskaligt och så här. Mm. Till och med då så säger han så här, eller Världsbanken så här, att den som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar ett lands centrala nervsystem. Ja. Utan ett centralt nervsystem så blir det liksom ingen bra organism, om vi uttrycker oss lite snällt. Ja, nej, visst. The way money is spent in this country is really obscene. There was a breakdown of weapons in the paper about a week ago in an effort so that the ordinary person in the street could understand what's going on. The stealth fighter
is it the F-18A sitting there on the runway costs $110 million. You know what you can buy if you have $110 million on the civilian market? You can buy the Trump Princess. That's what the Trump Princess cost. Publicity about your acquisition of the boat this summer. The Princess, is that what we call it? I bought a boat from Adnan Khashoggi, which was formerly called the Nabila. Nabila. It's a yacht. And Adnan Khashoggi, excuse me for a second, is the world's largest arms trader? I hate to admit it. Well, now we think of Trump as just the exemplar of obscene wealth. I mean, this guy, what a pig, all this money. All of his money buys him one F-18A. We build these things by the dozens, dream of selling them by the hundreds. So, you know, is Donald Trump a pig? What about, there are levels and levels. Some people make an easy target. The amount of money being spent on armament as opposed to the amount of money being spent on anything else, the cure of disease, housing, education, you name it, is totally schizophrenically skewed. I keep the engines off as much as possible, yeah. But it's a substantial... Has a swimming pool on it? It's got a swimming pool. And a pizza oven? It's got just about everything, including a pizza oven. Could you... He makes me feel very guilty about this, folks. And I like to do other good things. See, I have to end up... No, you shouldn't feel guilty about this because, I mean, you've worked hard for this money, or reasonably hard. Yeah. I mean... I don't see you doing a lot of heavy lifting, but, you know... stora aktieägare i Danske Bank som är svenskar också, naturligtvis. Och det här gänget då som ska tala om för oss hur det är då. Ja, de talar ju om för oss som de vill att vi ska uppfatta tillvaron och inte på något annat sätt. De har så att säga varken ambitioner eller någonting att vinna på att berätta som det är. De kommer bara hålla sig till det som gynnar systemet. Vi har inga politiker idag inom etablissemanget som har en som helst idé, eller någon som helst idé i fråga om de här sakerna vi pratar om här idag. Det vill de inte ens röra vid. Det finns inte på en karta liksom. Och jag menar, det var ju, nu har det ju gått så långt som att man säger så här, kanske 2014 eller vad det kan ha varit, något sånt där, ett antal många år sedan alltså. Då var det ju till och med så att Göran Hägglund står och mer eller mindre förnekar att pengar skapas på det sätt som jag beskriver. Då är ju så att säga intervjun slut när jag förklarar hur det här fungerar och säger att om det är som jag ser det på något annat sätt då, men det, han vill ju inte berätta hur det är, va? Men på den tiden gick det ju inte att säga till exempel att pengar eller betalningsmedel skapas när bankerna skapar lån. Det var ju helt oacceptabelt att säga överhuvudtaget. Och det är ju bara så att det här kommer att komma upp och det ska upp och det är tanken. Så. Helt säkert. Och när positiva pengar då har George Soros och Adair Turner i ledningen och inte adresserar räntan som ett problem i systemet med hur pengar skapas och vad det innebär. Ja, men då är det ju vad det är. Helt enkelt. Och det blir ju inte mycket dummare än så. Alltså. De har inte varit med själva kärnfunktionen i det här. Och naturligtvis så propagerar de ju då för medborgarlön. Det kommer ju folk tycka är jättebra. Men det är bara ett sätt att hålla liv i den här skiten en stund till då. Och det är inte där problemet ligger. Problemet ligger i en överskuldsättning och en allt för hög räntebelastning. Det går inte att försörja så här mycket icke-produktiv kostnad med likviditet. I ett system där likviditeten består av räntebelastade skulder. Det är bara så liksom. Och då börjar man dra det till negativ ränta istället. All great industrial nations went heavily into debt. They created a thing called the national debt, which year by year gets bigger and bigger and bigger to the horror and consternation of old-fashioned republicans who pay their bills. But the reason for the increase of the national debt is extremely obvious. It is that with an expanding gross national product, there needs to be more and more money, that is to say tokens of exchange, in order to circulate the amount of goods produced, which is ever increasing.
Now, I'm not an economist, and I can refer you to the work of those who really are. But any fool can see certain extremely fundamental principles about this whole situation. And I'm speaking of the thought today of a man called Robert Theobald, who sort of ties in with the general picture of people like McLuhan and Buckminster Fuller. In having very far out thoughts and very adventurous thoughts about what we should do about money. But he is in the following of a man like Frederick Soddy, who was a Nobel Prize chemist, who was one of the first people to think really freshly about economics, or people like Silvio Gesell in Austria and Major Douglas in England. He's in that following. And the proposition that he puts forward is very simple, that money is a circulation of information and in itself has no value. Gold, of course, has some value. It has some value for industry and some value for dentistry and some value for jewelry. But as a means of exchanging the goods and services of the world, it is as primitive as post horses for carrying the mail. It's in other industrialized nations. I give the CIA a total credit for sponsoring and initiating the entire consciousness movement, counterculture events of the 1960s. History will judge the role of the CIA and other intelligence agencies in unwittingly contributing to the counterculture of the 60s through their intense interest in LSD and other hallucinogenics. But for the moment at least, the argument can be made that the CIA helped usher in the Age of Aquarius. Canyon was the epitome of the summer of love. I mean, we saw the possibility of a way we could live. It's odd because in Laurel Canyon, so many of the soon-to-be stars there, their parents were in either the military-industrial complex or intelligence or the Pentagon. So this goes very deep into us. It goes deep, deep, deep into a problem we have about guilt. I wonder often if there's any relationship between guilt and gold. That the love of money is the root of evil. It's a very true saying. Because you see, I was saying yesterday that the difference between having a job and having a vocation is that a job is some unpleasant work you do in order to make money, with the sole purpose of making money. And there are plenty of jobs because there is still a certain amount of dirty work that nobody wants to do and that therefore they will pay someone to do it. There is essentially less and less of that kind of work because of mechanization. But if you do a job with the sole purpose of making money, you are absurd. Because if money becomes the goal, and it does when you work that way, you begin increasingly to confuse it with happiness or with pleasure. Yes, one can take a whole handful of crisp dollar bills and practically water your mouth over them. But this is this kind of a person who is confused like a Pavlov dog who salivates on the wrong bell. Or they do not get the platform to have the voice that they have. Forget the politicians. The politicians are put there to give you the idea that you have freedom of choice. You don't. You have no choice. You have owners. They own you. They own everything. They own all the important land. They own and control the corporations. They've long since bought and paid for the Senate, the Congress, the state houses, the city halls. They got the judges in their back pockets. And they own all the big media companies, so they control just about all of the news and information you get to hear. They got you by the ball. It's a big club, and you ain't in it. You and I are not in the big club.
By the way, it's the same big club they used to beat you over the head with all day long, where they tell you what to believe all day long, beating you over the head in their media, telling you what to believe, what to think, and what to buy. The table is tilted, folks. The game is rigged, and nobody seems to notice. Nobody seems to care. Good, honest, hardworking people, white collar, blue collar, doesn't matter what color shirt you have on. Good, honest, hardworking people continue. These are people of modest means. Continue to elect these rich about them. They don't care about you at all, at all, at all. Man, you know? And nobody seems to notice, nobody seems to care. That's what the owners count on, the fact that Americans will probably remain willfully ignorant, because the owners of this country know the truth. It's called the American dream, because you have to be asleep to believe it. MKUltra was a very complex program that dealt with human experiments and mind manipulation. As this 1952 CIA memo says, the aim is controlling an individual to the point where he will do our bidding against his will, and even against such fundamental laws of nature as self-preservation. In the church committee, MKUltra came out as an actual program of mind control using mental, physical, and sexual abuse and psychotropic drugs. Lysergic acid diethylamide, LSD. It was one of the first times that anybody had run into a powerful drug that was different than anything else that they knew anything about. A decision was made at the highest levels of the CIA to do testing on unwitting Americans. At Ravenscraig, Dr. Cameron went further with drugs and electric shock treatments than any researchers in the MKUltra project dared. His aim was to wipe the mind clean. Then he would implant new messages by forcing the patient to listen to a hypnotic repetition as many as 250,000 times. This was called psychic driving. He would give the patient intensive electric treatment. He would attempt to implant new ideas in the mind of the patient. Now, to a layman, it would appear that Dr. Cameron was trying to take the slate and wipe it clean, the slate being the mind. In other words, brainwashing. Exactly, that's a very good comparison. Brainwashing. Yes, too late. No. Oh, good heavens. You're doing fine, just try to describe it. Oh, you don't know, you want to give yourself. You want to give yourself such a kick. How do you feel inside? I'm having inside. Nobody explained it to me. Nobody ever asked me if I was willing to do it or anything. Is the big picture an official television report to the nation from the United States Army? It was an OSS memo, the precursor of the CIA, where they were doing a study of the use of motion pictures in America as a means of psychological warfare. So it goes all the way back to pre-1947, when U.S. intelligence was using motion pictures to alter the thinking of Americans in the United States. The morale of our troops is high. The laughter, music, and general entertainment which comes out of a single small package like this one have helped to build that morale. The CIA is funneling information in to Hollywood. Hollywood is putting out in the movies, and the population believes it. Taxes to bury the Axis. Document right here is a FOIA document. Anybody in America, anybody can request this. It's Freedom of Information Act. And in the 40s, they were telling you they controlled the radio stations. They controlled most of the mainstream media. They're telling you right here that motion pictures are used as psychological warfare. Why would they stop doing it? At no time has the CIA engaged in any
political activity or any intelligence activity that was not approved at the highest level. Alan Dulles groomed and recruited Ian Fleming, and Dulles and the CIA actually helped Fleming write his books and paint the CIA in a favorable light. And they also, Dulles helped produce Thunderball to make the CIA and agents look like honorable, you know, cool people. The CIA actually helped him write the books and write the script for that movie. And then the president of MPAA was actually providing intelligence to the CIA as an operative in that position in Hollywood. Mr. Fleming, in your books, there's a great amount of detail. Is this detail based on personal experience? Do you make it up? Where does it come from? Well, I can say it's 90% from personal experience, really. Of course, if I started sticking too close to the true espionage work of today, I should be in trouble with the Official Secrets Act in England, even supposing I had access to information. Another tactic developed out of the MKUltra project was the use of compromise and control via honeypots. The decision was made to do testing on unwitting victims. It was decided they should be on the fringes of society because they were most vulnerable. We did quite a study of prostitutes and their behavior. How do you take a woman who is willing to use her body to get money out of a guy to get him to talk about things which are much more important, like state secrets? We learned a lot about human nature in the bedroom. We started to pick up knowledge that could be used in operations. There would be victims in all of this. As one agency memo says, we have no answer to the moral question. That's one of the CIA's favorite tactics, are honeypots. And I work with CIA psychologists, and they're dirty. I always felt that every house should have its own secret panel. Oh, I see. You lift this up. This is a trap door. Opens up and looks into the cave, or what time is called the Woo Grotto. Oh, boy. They're running blackmail operations where they're getting very well known. There's a reason for that. This would mean that the CIA could manipulate the news in the United States by channeling it through some foreign country. Now, we're looking at that very carefully. Would you say that continues today? I would think probably for a reporter it would continue today, but because of all of the revelations of the period of the 1970s, it seems to me that a reporter's got to be much more circumspect in doing it now, or he runs the risk of at least being looked at with considerable disfavor by the public. I think you've got to be much more careful about it. This is extremely dangerous to our democracy. Vi kliver tillbaka in i Sverige, och när vi kan se då att till exempel en sån moralisk rese som Sven-Erik Alhem tillsammans med Peter Altin. De är ju kända av olika skäl. De har ju haft väldigt mycket medialt, så att säga, betydelsefulla mål, de här två. Och den ena åklagaren, den andra försvarsadvokat. När de skriver att rättssäkerheten är hotad efter utpekandet av Skandiamannen, då kan ju vi konstatera hur lätt som helst att då är det opinionsbildning som står på agendan. Och det här händer av det enkla skälet att det finns saker som kommer att komma. Och det kan ju se lite tunt ut när Petersson där, ja, Christer Petersson och ja, Palmeutredaren alltså, säger att det är då Stig Engström som har gjort det här. Men han skriver ju inte riktigt så. Han säger ju inte riktigt så att han var skytten riktigt. Det säger han väl inte så. Utan han talar ju om det här i termer av att så det går att tolka som han medverkar till det. Och det är väl så, kan man tänka sig,
att han faktiskt har medverkat i det här. Och exakt hur förloppet har gått till, det återstår väl att utreda. Men man kan också säga så här att det här huset, alltså Skandiahuset eller för detta Thulehuset eller Thulebolagens, alltså försäkringsbolaget Thule. Det spelar nog en rätt så stor roll i den här frågan också. Därför att det här var huset, det var alltså det hus där kärnan på Stay Behind höll till efter andra världskriget. Och i det här huset under andra världskriget, där sitter den här Charles Sambro. Han finansierar alltså Ghislaine Maxwells pappa Robert Maxwell. Och Robert Maxwell, han levde i alla fall när Palme blev mördad. Och han var alltså starkt anknyten till MI6. Helt säkert är det så. Och han lär ju haft information i de sammanhangen. Den informationen har han med all säkerhet fört vidare någonstans. De här, eller ja, vi kopplar dit och via den här Stay Behind-historien då. Det är underrättelsetjänster det handlar om alltså. Och det är Five Eyes då i kärnan på underrättelsetjänstkollektivet. Och naturligtvis de här strukturerna måste spräckas. Och då måste så att säga de grundorganisationerna som de här finns dolda i, då måste de också spräckas. Man har bakom olika åtgärder. Det är den stora skillnaden då. Och naturligtvis, det kommer ett jävla massa tramskäbbel då. Och det vi får inte låta euron krascha, säger då de här eurofanatikerna och EU-fanatikerna. Och EU är ju alltså gammal CIA-projekt, och CIA i sin tur är ju någonting som är skapat av i princip då familjen Dall, eller bröderna Dall, och de är inte direkt opåverkade av Investor, eller var inte det då. Och det står till och med på Wikipedia, om ni slår upp Thulehuset då, att det här valdes då som central för det man kallar för motståndsrörelse, men det var så Stay Behind det handlade om. Och den här Dekorima-mannen, han kan alltså kopplas till Stay Behind-rörelsen. Och att då Stig Engström skulle kunna vara en så att säga time manager i det här så att säga, och mäta ut när Olof Palme rör sig längs Sveavägen och passerar förbi Skandiatulehuset då. Det är, och dessutom hamnar han precis nere där vid den tidpunkten då när det här sker. Det är väl en inte helt orimlig tanke om vi säger som så. Men det är naturligtvis också så att det kommer ju att visa sig helt säkert. Som jag sagt hela tiden. De här grejerna som hände sen med det huset är naturligtvis skrattretande. Man säljer alltså Skandia till Old Mutual, sydafrikanskt bolag som sagt. Dit vi säljer Gripenplan och så vidare. Och Stefan Löfven pysslar med mutor i form av daghem och bla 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 bla. Hela historien kändes som från ett totalitärt ovanligt system. Mm. Ja, i den här syndabocksserien så han är då lite olika personer. Bland annat då Sture Bergvall, så för detta Thomas Quick. Den målade jag 2008. Han sitter där och ser lite galen ut, och så bakom honom brinner ett stort häxbål, en stor eld. Så tänker jag att det är ungefär som en medeltida häxbål när man bränner någon oskyldig på bål. Och i hans fall då, mina, tyckte jag det var uppenbart att det luktade skumt och att man hade utnyttjat en psykiskt sjuk människa, troligtvis, tror jag i alla fall, för att dölja vem som ligger bakom de här barnen. Det är i alla fall min uppfattning. Det är så pass mycket som är hårresande att det inte bara kan vara en slump och slapp. Det var min tanke när jag målade det då, 2008. Och nu har det ju då senare år även kommit fram då i vanliga mainstream-media att det förhåller sig på det sättet. Långt senare än vi andra insåg det. Som vanligt då. Men i alla fall, bättre sent än aldrig. Att när jag hade gjort de här synderna, eller framförallt den här med Christer Pettersson, tavlan Svenska syndabockar med den här geten i bakgrunden.
att jag skulle då ha tittat på en av de här paparazzi-bilderna. Och det är väl ganska självklart att jag gör om jag ska kritisera massmedia, att jag måste titta på någonting från massmedia. Mm. Jag vill ju liksom bolla tillbaka det här bombardemanget av bilder som vi får från massmedia. Det vill jag bomba tillbaka mot massmedia och säga att nu har jag tolkat om era bilder, så här tolkar jag dem. Jag tolkar allt det ni har sagt om Christer Pettersson som att han var en typisk syndabock. Mm. Och här har ni den tillbaka. Mm. Ja, det var ju som mitt... Det kunde inte de ta helt enkelt. Nej, jag uppfattar det så. Jag höll mig till spelreglerna där, men då tycker jag att det var lite så där, det kändes lite regisserat, men då var det så här att en av de här Expressen-fotograferna då var anklagad här för att det är upphovsrättsligt intrång. Och då ska man ha i minnet att det görs liksom hela tiden massa tidningskollage, och man till och med uppmanar på konstskolan att man ska vara i dialog med massmedia och sådär. Så att ja, det känns inte alls rimligt, men likväl så blev jag polisanmäld då för upphovsrättsligt intrång för den här tavlan. Och det där var på Kulturnytt, att de kanske då ville att de skulle ta ner de här tavlorna under pågående utställning. Och så det var nog det som var det viktiga då liksom. Jo, ja. Det kändes så i alla fall. Alltså, de pratade i de barnen. Mm. Ja, på det viset då. Men polisen lade ner det här efter några veckor, och det var ju ett sundhetstecken tycker jag i alla fall, att ja, någon ordning får det vara liksom. Men de gav sig inte, utan det överklagades sen till någon åklagare som gjorde en förundersökning då på min tavla. Mm. Och det höll på ett halvår. Parallellt med det här så var det såna här mindre trevliga påhopp då bland bloggar och massmedia. Förtalskampanjer. Ja, det kan man faktiskt. Det är nog ingen övrigt att säga det. Det var det faktiskt. Den här åklagaren, jag vet inte vad den personen gjorde, men den kom i alla fall fram till att det har inte gjorts något brott. Då lägger man ner en andra gång. Ja, en andra gång. Sen målade jag en känd, på den tiden känd bloggerska, som stödde mig då i det här blåsvädret när de höll på att hoppa på mig och sådär. Och så ställde vi ut målningen av henne på Konstnärshuset. Plus, då tog jag med också den här svenska syndabockar, den här tavlan som hade var ganska omskriven då, och lite andra målningar. Och så höll jag ett litet tal där, det var inget märkvärdigt, men det var en del av Stockholms då. Jag skulle säga kulturmaffia var där, var inbjuden av det här lilla bokförlaget som hade festen. Och jag var inbjuden bara den kvällen. Det var inte så att jag hade liksom ockuperat Konstnärshuset, utan jag var där på den där lilla festen och hade några tavlor. Egentligen var det ju ingenting att orda så mycket om. Nej. Men då kom det ju rätt så stora rubriker i Expressen, tror jag det var. Och elakartat förtal där av mig dagen efter. Där man, det var bara en massa fula epitet. Det var tidningen Expressen. Den hette Mörkbrun skymning då. Det skulle insinuera att jag var någon sorts demon. Mm. Det var väldigt grovt. Och det var från en person som aldrig tidigare har skrivit någon konstrecension. Det var ju lite anmärkningsvärt. Han är intagen för att skriva om just det här. Ja, eller hon bara i det här fallet. Ja. Ja, det var ju rätt uppenbart eftersom det är en person som aldrig tidigare har skrivit någon konstrecensioner. Mm. Och det kändes lite osunt måste jag säga. Alltså ja, visst, man har ju rätt att bli arg och kritisera konst, men jag tycker, ja, skriver man en tidning som ges ut i flera miljoner exemplar, jag tror att jag och min advokat räknade ut att den hade gett ut i 1,8 miljoner exemplar, den här förtalsartikeln. Vet du, tycker det är kallt eller? Ja, men det börjar väl bli dags va? Jag tror det, ja. Ja, okej. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Han sköts ikväll i centrala Stockholm. Olof Palme sköts ned i korsningen Tunnelgatan, Sveavägen, och han dog senare på Sallarsbergs sjukhus. Politiska personer brukar mördas av politiska skäl. Det finns ju undantag naturligtvis, men det vanliga skälet till att de blir mördade är en konspiration i deras närhet. Med poliser och militärer och folk med säkerhetsanknytning. Jag tror att det är fler gärningsmän än en till att börja med.
Vad bygger du det på? Ja, jag tror exempelvis att gärningsmannen är väl informerad om att Palme ska ut ensam den där kvällen. Det är väl ändå en bra konstigt sammanträffande att, för det var inte så ofta han sprang omkring på det här viset utan bevakning, ska du veta. För oss är demokratin en fråga om människovärde. Och människovärde, det är de politiska friheterna. Rätten att fritt få uttrycka sin mening. Rätten att få kritisera och bilda opinion. Det är vår demokrati det är frågan om, som vårt folk med möda tillkämpat sig. Den som öppet godtagit en demokratisk likvärdighetsprincip kan inte sedan efter sitt behag avgränsa dess tillämpning till vissa livsområden. 1971 uttryckte han sin besvikelse i TV över dåvarande statsminister Olof Palmes agerande i samband med den ryske författaren Solzhenitsyns Nobelpris. Nu kommer till nästa led. Utvecklingen har lett till att UD har ändrat sig. Här står i Dagens Nyheter. UD om Solzhenitsyn beredd att dela ut diplomet om han vill. Om min begäran här om inkommer från honom. Alltså kan de det göra det nu? Varför kunde de inte göra i fjol när de kan det nu då? Om min begäran inkom från honom. Han har ju fått priskans ingå och begära det med det för en förmjukelse han utsatt. Man skär ut en del av verkligheten som man liksom förstorar upp och låtsas inte om sammanhanget i övrigt. Du har pratat om fejkade nyheter. Det är, jag har förbrott om. Exakt 24 konfronterar Jan Helin med att han själv sprider fake news enligt hans egen definition. Eftersom Jan Helin upprepade gånger vägrat svara på frågor bestämmer sig Exakt 24 för att vallraffa Jan Helin, som blir märkbart irriterad och stressad över att bli utsatt för denna form av journalistik, en metod som han själv har etablerat. Så du har kort sagt lurat mig? Ja. Tycker du att det är en bra metod? Du är lite svår att få tag i, Jan, så att det kan vara en bra sak att försöka använda lite metoder för att nå fram till dig. Du är en lögnare. Du är en lögnhals. Vi har inte vårt uppdrag. SVT gjorde inte sitt uppdrag. Och vi måste ställa frågorna. Varför händer detta? Vi är lite för upptagna av förtroendefrågan i en tid där du har det mest effektiva sättet att vinna förtroende idag är politiker och så vidare som är väldigt oförsiktiga med sanningskriterier. Om vi lockas av det, av den kritik vi får att vilja spegla åsikter, uppfattningar istället för att söka sanning, då är vi på riktigt haligt. Söker Jan Helin sanningen? Motsatsen till sanningssökande är enligt Jan Helin fake news. Det betyder två saker. Dels att ta saker ur sitt sammanhang samt rena felaktigheter. Jan Helin har en historia av att sprida fake news i båda bemärkelserna. Det är någon sanningssökande som du säger. Men du var ju chef på Aftonbladet. Hade inte du en tanke då när det var apatiska barn? Är det verkligen så ensidigt att det bara är att de uppstår de här apatiska barnen som bara sker i Sverige? Varför satte inte du dit tre reportrar och granskade detta? Det gjorde vi nog, men vi skrev, jag minns inte allt, det var ganska länge sedan, men vi var ju på storyn och inte, det kan på det jag säga. Sättet att ja, absolut, vad är sant i den här historien? Online. I just started searching for the truth and I was finding accounts that were searching for the truth themselves. They weren't mainstream accounts, these were accounts online that I felt like were like me, they were just looking for what the truth was. I didn't believe I was getting the truth from CNN, MSNBC, Fox. I didn't believe anything. I just wanted to read it, absorb it, and digest it, and trust what my gut told me I was reading. As I did my research, I began to understand there's a very small group of people that influence all the companies that we watch. So they used to call them the Big Six. But Disney just bought Fox. And Disney controls Marvel, and Disney owns Lucas Studios. So look at that giant audience right here. Say a small group of people control the narratives and the content that we all see on all the channels. It makes you feel like, oh, I have lots of choices, but you don't. Who's telling them what to put on those channels? Where does that lead?
Tonight, the FBI is on the case, and they are warning big companies in America to protect their data after a big Hollywood studio got hit by hackers and several blockbuster movies ended up online. This is the first time the United States has accused a foreign government of a cyber attack against an American corporation. And this interested me because I worked over at Sony quite a bit during my career, and I actually had to get LifeLock during the Sony hack, so I was, you know, I was curious. I was like, what was this really about? Well, the narrative put out in the public was Seth Rogen and James Franco made a movie about North Korea, and so they were mad, and so they decided to hack Sony to teach them a lesson. That was a public narrative that went out, and that's what I was like, well, that makes sense. You know, I know Seth and I know James, and they're definitely pushed the envelope of comedy, and their sense of humor is definitely their own. And I thought to myself, okay, that makes sense. And now private emails are going public. It's a public relations disaster. But what I found really interesting as I examined the WikiLeaks documents was it showed that the heads of one of our biggest movie studios in America was in direct communication with very important people in our government. It didn't surprise me. I was like, okay, well, either they're friends or there's something more to it. So I never really thought about the government influencing our content or our stories. Could they be influencing our story and our content? Like, these were real questions that I never had asked myself. I just did the jobs. I went to work, I did my job, I did whatever was asked, and went home. Never thought about this stuff. So I was like, I don't really know anybody that can answer these questions, and helped Disney buy all the swampland in Florida. Well, why on earth would they do that? His lawyers in charge of purchasing the parcels had served in military intelligence during World War II and knew how to keep a secret. And they used several different companies, none with Disney's name, to acquire the properties. Now I go down this rabbit hole of what does the CIA have to do with Hollywood, or at least with Disney? Washington, D.C. is definitely in Hollywood. I have seen documents of the DOD and the CIA writing to the studio heads, guiding them in certain fashion. There's a lot of things that people would talk about that are conspiracy theory, but there's some things that ring true with me. It's like, oh wow, that makes a lot of sense. Another program developed by the CIA after World War II was called Operation Paperclip. It's been depicted in many movies, including Disney's Marvel series. Operation Paperclip after World War II, SHIELD recruited German scientists with strategic value. They thought I could help their cause. Operation Paperclip, and this is something people need to know because it has been so covered up and mocked and berated and claimed to be a conspiracy theory. And by the way, the term labeling people as conspiracy theorists was invented by the CIA to deflect any attention over the JFK assassination. They invented that word as a way to shut down any scrutiny or this critical investigation of what they were doing. So they started that whole ball rolling. Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. You are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate. Only the unloved hate. The unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery. Fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man. Not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power. I tre diagram presenterades förvärvsfrekvensen för tre kritiska tidsperioder över senaste 29 åren. Det indikerar att Sverige inte hämtat sig ur finans- och fastighetskrisen i början av 1990-talet. Här presenteras förvärvsfrekvensen för hela 90-talskrisen. Den typiska L-kris, den ser ut som ett L. Yrkesdeltagandet går ner och förblir nere på grund av identitetspolitik, alltså röstköpande bidragspolitik. Ingen återhämtning sker.
samma förvärvsfrekvens viks in igen på lägre nivå. Efter 29 år 4,5% färre i yrkeslivet och 4,5% färre skattebetalare. År 2019 jämförs här med 1990. Gapet har växt till 5%. På 29 år har den rätt röstande ledighetskommittén växt med 300 000. Och det finns ytterligare 150 000 i AMS-åtgärder som döljs i kurvan förvärvsfrekvens. Frågan ställdes, varför ska en dubbelarbetande, högproduktiv, nettoskattebetalande, övertidsarbetande sjuksköterska med undermåliga semestervillkor på Akademiska sjukhuset i Uppsala via sin skattsedel finansiera bidrag till Iraks försvarsminister med kompisar i denna under 29 år uppkomna ledningskommitté och dessutom behöva arbeta i en verksamhet som långsiktigt späks ekonomiskt? Nu nya bilder och mer analys och slutsatser. Den 24 mars i år, för mer än 3 månader sedan, i en video som finns på min linje på YouTube, menade jag att sysselsättningen faller mer än 10% till sista december 2020. Då har vi 600 000 i öppen arbetslöshet. Min bedömning bygger på erfarenheterna från finans- och fastighetskrisen i början av 1990-talet, den röda kurvan i diagrammet. Då drog en intakt internationell marknad vår exportindustri. Och det sker inte nu. Nu går fallet snabbare. Mycket snabbare. Nästan rakt ner. Nu, idag den 30 juni, då denna video görs, är 500 000 öppet arbetslösa. Sverige är i fritt fall. Vi är här redan. Frågan är, var har vi botten? Den här kraftstationen vid Västanfors i Fagersta, det är bara ett av många exempel på där man börjar använda sig av vattenkraften eller kraften i vattnets nivåskillnader för att framställa elektricitet. Sverige blir världsledande genom ABB eller det som har varit ASEA och sen slås ihop med Brown Boveri på att helt enkelt framställa energi och kontrollera framställningen utav energi. Och idag så är det ju alltså helt avgörande, precis som under industrialiseringen och elektrifieringen utav industrin, att kunna kontrollera ett lands kraftförsörjning. Och det finns väldigt många länder där, ja, runt om i världen som ABB distribuerar sin teknologi till. USA är ett sådant land och alldeles nyligen så gick Trump ut med en exekutiv order om att ta kontroll över kraftnätet i USA. Jag fastställer att den restriktionslösa utrikiska förseelsen av elektriska kraftsystem konstituerar ett ovanligt och ett extraordinärt hot mot den nationella säkerheten, liksom utrikespolitiken och ekonomin i USA. Och i ett historiskt perspektiv så var det faktiskt så att ASEA höll på att svartlistas i USA för ungefär 40 år sedan. Och sen har det ju skett politiska förändringar i landet och det är framförallt de förändringar som har skett sedan 2016. Och det är alltså inte bara Ericsson som får problem i USA eller de här nätjättarna och sociala medieplattformarna som har problem med den nya administrationen, utan det drabbar även ABB. Här är ju samma kraftstation vid Västanfors i Fagersta, men moderniserad. Den byggs i slutet av 40-talet, ser ut så här. Och det är ju så att man vill kunna modernisera den till att färre människor ska arbeta vid varje kraftstation och allt fler fjärrstyrs. Och precis som man pratar många gånger i geopolitiska sammanhang, till exempel hur Ryssland som är olje- och gasexporterande land och naturresursflöden som kontrollerar, hur kan de utöva påtryckningar på andra länder
som är beroende av deras gas och deras olja, så behöver vi också prata om hur kan länder som fjärrstyr kraftstationer i fjärran länder också påverka deras inrikespolitik genom att påverka deras strömförsörjning. Man sitter helt enkelt på on-off-knappen på deras elförsörjning. Jurister som tittar på det här precis som vilken lag som helst, fast mycket, mycket mer. Det här är alltså ett större beslut än när vi gick in i EU. Det borde alltså folkomröstas om det. Det borde på alla sätt undersökas. Istället gör man tvärtom och försöker bara skynda igenom det här. Det man gör också då, jag ska säga, det handlar om 750 miljarder euro. Det vill säga lite drygt, nästan 8 000 miljarder svenska kronor. Det är då, när vi tittar på Sveriges andel av EU-avgifterna till exempel, så ligger de någonstans på 3,5-4% av totalen. Och vi kan då se att det här ligger ungefär på samma nivå, så man kan tycka att då är det här rimligt. Men det handlar om en garanti, och det handlar om en återbetalning som ska börja först 2028 och sen löpa på under mycket lång tid, enligt planen då. Och det betyder att vi kan inte alls säkert säga att alla av de här länderna faktiskt kommer att kunna delta i återbetalningen. Det är ju hela poängen med det faktiskt, att det är somliga länder som är väldigt, väldigt illa ute och som vi kan förvänta oss kanske inte kommer kunna betala tillbaka. Och vad kommer hända, inte om, utan när de här återbetalningarna inte kommer kunna ske? Ja, och då har vi alltså en kärna i EU som antagligen kommer få stå som garanter, och det rör sig om ungefär 40% av betalningsförmågan, med Tyskland då i botten, och sen är det då Nordeuropa, Sverige, Danmark, Finland, Holland och ett par länder till. Och går vi då från det här beloppet, att vi tar vår andel som redan den ligger på, när vi börjar prata om heltidsarbetande svensk, som jag tycker är bra som mått, för det är de som betalar skatten, pratar vi om 55 000 spänn, alltså bara för den här åtgärden, om vi tar vår andel. Skulle vi då landa i att det är 40% av EU som betalar, ja, då är vi upp en bra bit över 100 000, 120 000 någonting per svensk. Och det man ska komma ihåg då, det är att det här är ju inledningen till någonting väldigt nytt. Det är därför man säger att det här är så avgörande. Det här är inte sista gången vi kommer se att EU tar upp lån. Det är långt ifrån en unik situation. De här länderna som ligger illa till nu, de har gjort det i princip sedan EUs begynnelse, och de ligger mer och mer illa till. Det är inte så att vi har sett att de har ändrat sig på något sätt. Och tyvärr så är det ju så att även de länder som ligger bra till har gått åt fel håll. Och dit hör ju Sverige. Vi är alltså ett land som har nu den högsta belåningsgraden i Europa i förhållande till vår BNP. Vi har redan före pensionsreformen så har vi alltså den högsta pensionsåldern. Så hur ska vi kunna arbeta mer? Vi har dessutom ett av de tre högsta skattetrycken, så vi kan inte ta ut mer skatt. Och då ska vi alltså hjälpa till att stötta länder som i alla de här tre avseenden är mer gynnade än oss. Alltså, det som jag kan reagera på är att, precis som du berättade tidigare, som det har inte föregåtts av någon informationskampanj. Man tycker att det här borde föregås av en folkomröstning, eller åtminstone en riksdagsdebatt med efterföljande riksdagsval innan det här genomförs. Kan en sån här sak ens vara laglig på vare sig nationell eller EU-nivå? Om jag hade varit EU-expert så skulle jag säkert kunna svara. Nu kan jag inte det, och jag kan bara säga att det borde naturligtvis inte vara det. Mm. Men på samma sätt som vissa saker går igenom i Sverige, fast den inte borde kunna göra det, som gymnasielagen, som då har fått en enorm kritik från lagrådet till exempel, så kan ju riksdagen alltså fatta beslut om den utan att det finns någon överprövande instans.
Och därför är jag rädd för att åtminstone det svenska beslutet kommer ju aldrig kunna överklaga som riksdagen säger att det här är okej. Vilket de med stor sannolikhet kommer göra. Så kommer vi inte i efterhand kunna säga att det här var... det är inte okej att belåna flera generationer av svenskar utan att de någonsin ska kunna betala tillbaka det här egentligen. Det är inte okej. Men det kan vi säga, men vi kommer inte kunna få någon att stå till ansvar för den typen av beslut som är fullkomligt hårresande. Ann Ramberg, varför behövs advokatsamfundet? I alla demokratier som gör anspråk på att vara rättsstater så finns det oberoende advokatsamfund. Och vår uppgift är att just värna rättssamhället. För att det utgör förutsättningen för att vi ska kunna också värna advokaternas yrkesintressen. En rättsstat är en förutsättning för att advokaterna ska kunna utföra sitt arbete, att kunna tillvarata sina klienters intressen. Och det gör ju att vår uppgift, som jag ser det, så är det den grundläggande uppgiften. För det är en förutsättning så att säga för allt annat. Vi ska ju värna en hög etik och professionalism. Vi ska värna rättsstaten. Det är väldigt stor skillnad på att arbeta inom en stor byrå med 500 jurister mot att sitta och driva en egen verksamhet i en mindre stad. Men då har vi det som förenar oss, och det är ju våra kärnvärden. Allt det här följer egentligen av någonting som heter UN Basic Principles on the Rule of Lawyers, som är ett dokument som antogs 1990 på Kuba av alla ställen. Det följer, vi har ju en massa internationella instrument i form av FNs deklaration om mänskliga rättigheter som firar 70 år nu till exempel, och alla de andra konventioner som har tillkommit 1966 och senare, som alla utgår just ifrån några viktiga rättigheter som individen har, och för att de ska kunna Today, because I'm a mama and I have two baby girls, well, they're not babies, but I think they are, James and Inez, and they are my world, and I would do anything to protect them. I would literally die for them without a moment's thought. And for those of you who have children, I think you know what I'm talking about. I mean, if you think of what you would do for your child, I don't think there's anything you wouldn't ask of yourself. So it got me thinking, you know, what is the value of a single child's life? And what is the value of a child's life who isn't our own? Like, what is her little life worth, or his little life worth, you know? And the sexual exploitation of children is something that isn't happening rarely. It's not happening worlds away. It's happening right here and right now. So to show you guys that, while I'm talking, there's a map right here. And if you guys look up at this map, every time a dot shows up, is it live? What's happening? Oh, there you go. There you go. Now they have it live. So every time a dot shows up, that is someone that's trading or viewing child pornography right now as we speak. So that's how prevalent this is. And I didn't really know what child pornography was. You know, we all sort of have an idea of it, and I was afraid to ask as a mother, you know, because it would be very painful to hear. And I felt like I had to ask, though, and I feel like I have to share it with you guys now. And it is disturbing, and I want to warn you, but I feel it's my responsibility to tell you guys, because it is the truth, and I believe if we all knew this, we would dedicate much more of ourselves to stopping it. Computer confirmed that Hillary Clinton was involved in a pedophilia ring. The rumor spread, inspiring some newfound internet sleuths to start digging around in John Podesta's hacked emails, searching for proof and location of the so-called sex ring. In those emails, they are absolutely littered with code words. And many of these code words are food words, such as pizza. Somebody said to me, hey Dave, search for pizza in Podesta's emails. And once you go down that rabbit hole, you never really emerge the same person. It was obvious from the get-go that these words were code words for something else, because the context that they were used in did not make sense. To be clear,
Not one single email in the Podesta emails discusses child sex trafficking or pedophilia. That is a fact. But there are dozens of what seem to be strangely worded emails dealing with pizza and handkerchiefs. Investigators say that those words in the emails about pizza and the talk of handkerchiefs is code language used by pedophiles. There is some kind of code language. They're just not talking about pizza, folks. Who phrases that? Who blocks out an hour of time to eat a slice of pizza? You can get a service for a half an hour. You can get a massage for a half an hour, but you can't get food for a half an hour. It just absolutely makes no sense. There's other ones like, the realtor found a handkerchief. I think it has a map that seems pizza related. And another one is, Obama spent $65,000 flying in pizza and hot dogs from Chicago. Are we using the same channels? Pizza is a well-known pedophile code word that actually has been used by law enforcement to arrest online sexual predators of children. And there's been multiple arrests that have been made by law enforcement of pedophiles trying to solicit children by using the pedophile code word pizza. 2007. Okay. They're gonna do me like that, huh? Spends, by the time you get it back, it's 3 or 4 days if they do an efficient job. We're trying to get the testing on site. Thank you. I like it the best. And my follow-up, my second question, it's a little bit a different topic, but it's one that a lot of people are talking about. Ghislaine Maxwell is in prison, and a lot of people want to know if she's going to turn in powerful people. And I know you've talked in the past about Prince Andrew. Turn in powerful people like, I don't know, Donald Trump? Rat him out in his involvement in this network? Maybe she knows some details about Trump and Melania or Trump and some other girls. Look closely on Trump's facial reactions to this. True. And trying to get the testing on site. Thank you. I like it the best. And my follow-up, my second question, it's a little bit a different topic, but it's one that a lot of people are talking about. Ghislaine Maxwell is in prison, and a lot of people want to know if she's going to turn in powerful people. And I know you've talked in the past about Prince Andrew, and you've criticized Bill Clinton's behavior. I'm wondering, do you feel that she's going to turn in powerful men? How do you see that working out? I don't know. I haven't really been following it too much. I just wish her well, frankly. Black Cube, Weinstein, this whole blackmail operation. He doesn't say any of that, of course not. He says, I wish her well. She has got the dirt on Trump, 100%. I've met her numerous times over the years, especially since I lived in Palm Beach, and I guess they lived in Palm Beach. Oh, you guess they lived there? Oh, he guesses. He doesn't know. He doesn't know that they lived in Palm Beach, you know? It's just a guess. Just a guess that he knows her. Right? Trust the plan. Also, all the QAnon people, you know, they're always saying, oh, like, you know, they're all on the anti-mask thing. Trump's wearing the mask now. They're all talking about vaccines all the time, which I'm worried about vaccines as well. But Trump is leading the operation, in his own words, leading the operation to get all the vaccines made and out to all the Americans as fast as possible. He has been in this Ghislaine Maxwell Epstein network for decades. There's the three of them together, the happy couple, and Ghislaine. Maria Farmer, the first victim of Epstein, to go forward to the police about what they were doing. She first reported Trump, the Clintons, Dershowitz, Epstein, Ghislaine Maxwell. She included Trump in the very beginning. Here's a clip that I saw on Twitter today of Barr, William Barr, who is the deep state cover-up artist. He was put in to cover up all of this nonsense. He was also appointed by Bush 1. He was in the Bush 1, draining the swamp, bringing in the Bush people. And Jason Burmess covered this here. I'm not a fan of Jason Burmess, but here we go. I want to make sure I pronounce her name correctly. Ghislaine Maxwell is now in federal custody. Number one, can you ensure that she will make it to trial? Jeffrey Epstein died, suicide situation. Suicide situation. I can't keep my mouth. Barr
probably was involved with Epstein getting suicided. And they're trying to do something similar. I don't know if they have the chutzpah to try to kill Ghislaine as well. But this is just crazy stuff. We're going to look at a little of this body language of Barr, for sure. Are you locked in on this to make sure that doesn't happen, sir? Yes. Yes. As he blinks. And look, he looks very concerned. He worked for the, William Barr worked for the law firm that represented Jeffrey Epstein in his earlier case. And his father worked at, I think it was a Dalton school. Don't quote me on that. One of the schools that hired Epstein, William Barr's father hired Epstein. And he was also the, attorney general for Bush. Drain in the swamp. Yes, of course. Yeah, I understand how bad this looked. And now he can't help but laugh at a second. Watch. Can you give me a sense of what you told? Did you just see that? I mean, come on. How did this not get any play in the alternative media? I wonder why. So much of the alternative media are Trump shills. That is why. Мы видим, как многие евроатлантические страны фактически пошли по пути отказа от своих корней, в том числе и от христианских ценностей, составляющих основу западной цивилизации. Отрицаются нравственные начала и любая традиционная идентичность, национальная, культурная, религиозная или даже половая. Проводится политика, ставящая на один уровень многодетную семью и однополое партнерство, веру в Бога или веру в сатану. Эксцессы политкорректности доходят до того, что всерьез говорится о регистрации партий, ставящих своей целью пропаганду педофилии. Люди во многих европейских странах стыдятся и боятся говорить о своей религиозной принадлежности. Праздники отменяют уже. Или называют их как-то по-другому, стыдливо прячут саму суть этого праздника, нравственную основу этих праздников. И эту модель пытаются агрессивно... All right, vi går vidare. Det är en fråga från Brassan, som också har en egen YouTube-kanal på plattformen YouTube. Och han undrar, hur kan vi utveckla det nuvarande demokratiska systemet, den inom citattecken demokratiska medborgaren, slutcitat, och transparensen inom politik, näringsliv och statens intresse. Jag tolkar frågan liksom, kan vi reformera systemet eller måste vi helt och hållet krascha systemet och få ett nytt system? Är vi reformister eller är vi revolutionärer? För man ska göra frågan enkel. Är det till mig eller? Ja, den är öppen. Så okay. Den som vill ta bollen för. Nej, jag ser inte att det går att reformera. Du har ett system med helt felaktiga incitament. Det finns inga incitament i det här systemet att reformera. Vi såg ju till exempel Sverigedemokraterna här. Jag slog vad lite med mig själv. Hur fort skulle de bli ett etablissemangsparti när de kom in? Det gick extremt fort. Hur fort skulle de svänga i EU-frågan? Abortfrågan och så vidare och så vidare. Det går väldigt fort när man väl kommer in i systemet. Det ska vara en väldigt stark karaktär för att stå emot det där. Så att det är väldigt, väldigt osannolikt att det går att reformera det här systemet. Det jag hoppas på är en enorm ekonomisk krasch. För det brukar göra att folk slutar tro på orimligheter och fantasier. All right. Vi har varit inne och pratat lite om demografi och vi har en följdfråga på det. Och frågan är, vad är en etnisk svensk? Räknar ni samer som svenskar, romer som svenskar, tornedalingar som svenskar och älvsdalslänningar som svenskar? Och innan jag släpper frågan till panelisterna så tycker jag att frågan i sig självt innehåller svaret. Alltså ifall vi har en gruppering som svenskar och du frågar för en annan gruppering tillhör den här grupperingen, så är ju det frågan i sig självt uteslutande. Sen kan det ju finnas ett paraplybegrepp som innefattar alla och då kanske vi pratar i formen av medborgare. Kan alla vara svenska medborgare? Och det bevisligen kan de vara, men kan alla vara etniska svenskar? Nej, det är bara etniska svenskar som är etniska svenskar. Och där finns det en problematik med
den geografiska yta som vi svenskar besitter. Det är att vi har namngivit den efter oss själva. Det är skillnad på till exempel länder som har ett nationsnamn som bygger på till exempel geografisk riktning som Sydafrika. Där kan ju både Boer och Zulus göra gällande att de är sydafrikaner, men en Boer kan inte göra gällande att han är en Zulu, och en Zulu kan inte göra gällande att han är en Boer. Спасибо большое, Гунар. И да, дальше у нас Эрик Алкмест, Швеция. Эрик, you will speak in English, yes? Yes, please. Yes. Or Swedish, if you prefer. Eric, what is your expression about what here in Crimea? Well, my experience from Crimea is very similar to that of mainland Russia. It's a very straightforward election process. It's very clear the options for the voter, I think, and there are multiple layers of security in how the ballots are being handled and counted and stored also during the week. What I've seen as a difference is that in Moscow and St. Petersburg, people weren't that excited. They went and voted and that's it. But in Crimea, it's been almost like a celebration too. And I think that's a nice thing to see, because a constitution is such a fundamental document for the entire nation. So it should be more sorry, of a celebration. Sorry, I need to translate. Да, безусловно. I would also like to describe what I see as the playing field for this election, because I think this referendum happens in a much larger context. Because as I see it, there is right now a cultural war going on in the world. Det har varit alldeles så länge som den är, och ja, nu blir det vad det blir, kort sagt. Och lite halvroligt kan man väl kanske säga då, att det finns en ganska lustig skrivning någonstans i det här, och det är väl så att man använder uttrycket att det här kan verka gynnsamt för Ericsson. Att de blir ensam marknad, monopolsituationer alltså. Det kan verka ensamt. Ja, det skulle kunna göra det kanske, men det handlar väl i så fall om att då ska väl alla de andra länderna som har investerat sig tunga, som Italien också då naturligtvis, och Ryssland och Kina där Ericsson finns kvar, och USA och så vidare. Då skulle de acceptera och lämna ifrån sig nycklarna till sitt eget centrala nervsystem, till Arsenalsgatan 8. Tillåt med småliga. Ja, det kommer inte att hända helt enkelt. Det finns ingen möjlighet. Så kommer det inte att bli. Det är alldeles som många kan ju vilja att det blir så. Wallmark och de kanske vill det. Men det kommer inte att bli så helt enkelt. Det är som vanligt, det är pengarna. Det är ekonomin. Och tramset med här hemma då, att med hur vi ska bete oss och förhålla oss till skulder och så vidare. Det är helt bottenlöst dumt. Och värderingsmässigt, moraliskt, så ja, vi kommer få omvärdera helt enkelt. Det här var inte vad vi trodde en gång, helt enkelt, som befolkning. När det här kommer fram, och det är ju som sagt, jag har sagt tusen gånger minst, att det här kommer ju slå in över oss här i det här landet, och naturligtvis vi kan livligt föreställa som att det kommer att räcka när, så att säga, ja, när senator Johnsons utredning mot Biden då, eller Burisma i Ukraina, kommer upp, för chansen att de här avlyssningarna skulle komma upp, och då kommer det komma fram vilket telekombolag det är som är inblandat där nere till exempel. Och när det gäller de här energibolagen så finns ju kärnkraften nära till hands, om man uttrycker det som så. Då finns Westinghouse ABB också nära till hands. Så alltså, det spelar egentligen inte så jättestor roll just nu, liksom, vilket, någonstans kommer det här att slå in, det är helt säkert alltså. Och någonstans kommer det dessutom alldeles snart att börja komma in uppgifter då. Det kan gälla till exempel handlingar från Sankt Petersburg då, med att när Stalin säger att de här, vi släpper inte dokumenten på Raoul Wallenberg, för de ska vi använda, ja, för utpressning då, mot dem som samarbetade med nazisterna, de svenskar som samarbetade med nazisterna sedan långt före 1938. Och där kan man ju säga så här, att det handlar ju som vanligt inte om några jävla småhandlare, och det handlar som vanligt om samma människor som utgör ett fåtal svenskar som på ett brutalt sätt lägger sig i
eller brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Det är nämligen samma jävla entitet fortfarande. Och det här är liksom ingenting som omvärlden, alltså det finns folk, underrättelsetjänstmänniskor som jobbar hela dagarna med det här. Varje dag, hela veckan, liksom, eller dygnet runt nästan. De har inte missat det här. Det är inte ens nära ens. Och det är naturligtvis hela tiden så här svängar omspel som det här kortet när det gäller Libyen. Det finns ett kort för mycket som inte, vad är det för någonting? Det blev det över. Nej, det är inte så, utan det kommer komma och passa i något som kommer senare. Och det är naturligtvis samma sak med den här Weissman då, som har då publicerat någon bok då. Det är en av Müllers gubbar, det här hans pitbull, som det här pitbull, det sa man på Fox så fort man kunde, nämligen inte säga Weissman utan att tala om att det var en pitbull, och det skulle vara något negativt här då. Och till slut så börjar man tycka då att men det här är ju konstigt, ett jävla tjat liksom. Man får ju, det händer ju ingenting liksom. Han är bara elak och dum och dålig liksom. Men vad har han gjort då? Eller vad tänker han göra? Och det blev ingenting av det överhuvudtaget. Och när det inte blev någonting av det, då måste man tänka efter så här, vad har han gjort egentligen då? Ja. Så. Ja, Daniel? Ja, hej Daniel. Det här är Mikael Vilget på Sveb TV. Jag tänkte höra med dig. Hej. Jag såg här att ETC skriver att Expo säger att Sveb TV har kopplingar till vit maktrörelsen. Jag tänkte höra vad det är för någonting. Eftersom det kommer från Expo. Det är till exempel att man kan gå in där och lyssna på fredag av Ingrid Carlqvist. Okej, så är Ingrid Carlqvist en del av vit maktrörelsen? Eller vad är det för någonting? Nu var det två frågor samtidigt. Ja, ta en i taget. Vad är det för kopplingar? Eller om vi börjar med den andra, vit maktrörelsen, vad är det? Är det en rörelse alltså? Vit maktrörelsen, ja. Gör du en intervju med mig eller någon slags bakgrundssamtal eller vad är det? Ja, det är både och skulle jag säga. Det vore väldigt bra tror jag om det blir klarlagt, för folk undrar ju naturligtvis. De som vill veta vad vi menar med vit maktrörelsen kan läsa vår årsrapport. Där är det väldigt genomarbetat och i detalj beskrivet. Men i korthet kan man säga att vit maktrörelsen är en politisk miljö som har funnits i Sverige under väldigt lång tid och som förespråkar en raslig eller etnisk homogent land. Mm. Nation. Men det är en rörelse, ska man se det så? Liksom, har den någon ledning och sådär då? Eller? Det är en politisk rörelse som... Självklart är det en politisk rörelse. Finns det liksom någon som leder det? Eller hur ska man förstå en sån rörelse? Man ska förstå den som alla politiska rörelser, att den i första hand togas samman av... en politisk ideologi och en önskan och strävan efter att förändra samhället i den riktningen, och därmed så ansluter sig människor till den på de olika sätt som erbjuds inom den rörelsen. Alltså i politiska partier, i intresseorganisationer eller vad det nu skulle kunna vara. Så om vi har med Ingrid Carlqvist i ett program, då har vi kopplingar till vit maktrörelsen. Ja, det är ett exempel. Mm. Särskilt när hon pratar om saker som har att göra med hur man då får eftersträva en form av etnisk homogenitet och sådär. Så att hon talar i dem utifrån den så att säga dagordningen också. Så det är just det här, om hon säger att hon eftersträvar att Sverige tillhör svenskarna typ, är det sådana saker? Om man förespråkar ett etniskt homogent Sverige, som ju i praktiken är ganska svårt att genomföra utan att på olika sätt göra sig av med människor. Säger hon det, att vi ska göra oss av med folk? Jag kommer inte ihåg hur hon uttrycker det i den serien som är där med praktiken. Så det är svårt att genomföra en sån politik utan att människor ska avlägsnas ifrån landet eller utifrån hur vissa resonerar assimileras, men ofta så brukar ju då den här politiska miljön
inte menar att det inte är möjligt. Så är AFS också en del i den här vitmaktrörelsen som ni ser det, i och med att de förespråkar återvandring? De är med i våran årsrapport där vi snarare använder den rasideologiska miljön som samlingsnamn för den miljön. Så de skulle kunna betraktas som en sån koppling då egentligen? Om vi säger ja, att Kasselstrand är med, då är det en koppling till vitmakt. Mm. Jag tänker på det här som Vilhelm Moberg sa, att Sverige är svenskarnas land. Ska man se det som att han också är en del i den här vitmaktrörelsen? Nej, det kan nog inte göra. Varför är inte det då? Ja, för att det finns väldigt lite annat i det som Vilhelm Moberg gjorde och jag företrädde. Som placerade, han var inte en del av den så kallade nationella rörelsen då, i det politiska sammanhanget som var där och då. Det är svårt att se varför man skulle skriva in honom där. Så man kan tycka att Sverige är svenskarnas land utan att vara en del av vitmaktrörelsen? Jag vet inte vad du menar när du säger att Sverige är svenskarnas land. Nej, det, jag bara tar citatet från Vilhelm Moberg. Mm. Nej, men man kanske får titta på vad det är, i vilket sammanhang det är stades och vad det var syftet med det och vilken kontext det var i filmen. Ja. Ja, nej, men bedömning. Ja, nej, men det är bra. De här fallen med Ingrid Carlqvist och Alternativ för Sverige, så är det ju politiska aktörer som väldigt tydligt har tagit ställning i en rad olika frågor som är i linje med ställningstagande som är helt centrala för den svenska nationella rörelsen. Mm. Ja, men det är ju väldigt klargörande ändå, om man säger, för att AFS har ju framträtt i våra program. Vi har ju intervjuat Kasselstrand till exempel, och då kan det vara ett uttryck för det här i varje fall. Det förklarar i så fall vad ni menar, men jag undrar om tittarna... Det beror ju, bara för att man intervjuar någon så behöver det inte, det kanske handlar liksom också om vilket sätt man gör en sån intervju och hur man i övrigt ställer sig, liksom hur man presenterar sådana personer och i vilken grad det finns andra sådana aktörer som dyker upp, i vilken grad det finns en mönster helt enkelt. För att det där som du skulle ha en, om du skulle ha en aktör som intervjuar människor från alla politiska håll på hela den politiska kartan, det skulle ju vara ganska tydligt att det var ambitionen. Mm. I ert fall så finns det ganska tydlig liksom, tonvikt åt en viss typ av politiska yttringar. Så du själv har sagt det någon gång. Du får gärna... Ja, vi är ju väldigt kritiska till... Rätta mig om jag har fel, men att ni på något sätt eftersträvar att ge uttryck för just specifikt röster som ni på något sätt då tycker inte har tillräckligt mycket utrymme eller inte får synas och höras. Liksom. Mm. Ja, för att vi är ju väldigt kritiska till massmigrationen. Och det är nu ju driven av ekonomiska skäl som vi... Hur menar du? Ja, det där redogör vi för i våra program. Men det är ju väldigt starka ekonomiska intressen som ligger bakom och understödjer massmigrationen. Sen finns det ju... Ja, det som vi har tagit upp och som väl är ett av de tydligaste uttrycken för det är ju att den har ju lett till att belåningen i Sverige har ökat väldigt mycket. Så att det kan ju också förklara varför de internationella finansintressena också underblåser den. Så att det är ju, men sen finns det ju andra skäl också, det är inte bara ekonomi. Men om det var så, varför stänger man nu, varför stoppar man flyktinginvandringen till Europa då? Nej, det gör man ju inte riktigt, men det främsta skälet är... Man gjorde ju ett avtal med Turkiet som i princip gick ut på att inte någon skulle komma hit. Och nu var det massa... Nu öppnade Turkiet gränserna. Då skickade ju Turkiet både militär och polis dit. Och ja. Dessutom sköt ihjäl flyktingar. Och hela det politiska etablissemanget i Europa ställer sig bakom Greklands agerande. Ja, fast man kan ju inte påstå att det har stoppat, men jag tror man kan nog se det så här, att vi går in i ett nytt paradigm nu. Där
massmigrationen kommer att stoppa, därför att man kan inte höja belåningen hur mycket som helst. Vi börjar nå liksom belåningstaket, utan då får man hitta det finns andra saker som är mer intressanta att göra. Så att jag skulle tro att de här ekonomiska intressena... Hur har invandringen lett till ökad belåning, menar du? Ja, det är ju uppenbart. Det är ju på flera sätt. Dels har ju bostadsbelåningen ökat. Den har ju sexfaldigats under 2000-talet. Så att den har ju gått från kanske 600 miljarder till 3 500 miljarder ungefär. Men tror du inte att det skulle kunna vara så att det uppstår ett inbördeskrig och vanliga människor i Syrien försöker ta sig till en plats som känns säker och där de tänker att deras barn kanske skulle få chans att få en utbildning där de kanske skulle kunna starta ett nytt drägligt liv? Jo. Det är ganska banala mänskliga drifter som ligger bakom varför flyktingar rör på sig. Jo, men det är nödvändigtvis någon som orkestrerar sånt. Men det är så med alla sådana skenen att det är ju aldrig bara en drivkraft. Men om inte det hade funnits ekonomiska intressen så hade det aldrig skett. Och det är därför jag menade att i och med att vi går in i ett nytt paradigm nu så jag skulle tro att det här kommer att upphöra. Det kan till och med bli så att samma krafter säger att de vill vända på flyktingströmmarna. Det är inte, det kan finnas ekonomiska krafter. Det är inte politikerna då? Ja, det där är ju ett väldigt komplicerat samspel. Så det hinner man kanske inte gå in på så här, men det är ju, vår bild är ju den att det finns internationella finansintressen som påverkar våra politiker genom ett antal olika forum, och du känner säkert till vilka forum är det? Ja, det är, man kan väl säga så här att de viktigaste forumen, det är ju de internationella organisationerna, typ FN, EU. Sen har du ju olika tankesmedier som Romklubben, och du har Bilderberggruppen och så. Så att det vet ju du också, att det är ju, finns ju ett väldigt en väldigt stark påverkan därifrån. Och det är inte helt otänkbart att ni står i den förbindelsen också. Men vi gör det. Det är inte helt otänkbart, nej. Men, vad spännande. Hur skulle det bara se ut då, tänker du? Hur skulle det fungera rent praktiskt? Ja, det kan inte jag svara på. Men det är därför jag blir så nyfiken på när du säger att vi har kopplingar till vit makt. Så blir jag ju lika nyfiken, för jag vet inte vad det är för... Då tror man ju att det finns någon rörelse som på något sätt påverkar och styr det vi gör. Men... Nej, det menar... Det vill jag, kan vara tydlig med. Det menar ju inte att det är någon annan som på något sätt drar i trådarna. Vi kanske har olika perspektiv på vad ordet koppling betyder. Du tycks ju kanske se något annat framför dig då än vad jag menar. Men jag menar i det här sammanhanget att man vävs ihop genom personliga kontakter, genom gemensamma politiska intressen och många gånger för en gemensam världsbild. Jag tror att den världsbilden som du ger uttryck för skulle ha ganska stor förståelse inom ganska breda delar av den här nationella rörelsen. Och de facto handlingar då i bemärkelsen. Människor som uppträder i era program, deltar och håller för.